dansa. Har du varit så bra att dansa? Nu är det meningen att den här eftermiddagen så ska ni ta er god tid på att prata med varandra och ta det lugnt och känna den här värmen som finns. Dels ifrån solen också och sen som finns här. Det är helt ofarligt. Sen är det meningen nu om en kvart så där kommer rödbilen. Ja, vad bra. Ja, det hade blivit för stor för Ellen så jag fick... Våra främsta deckarförfattare också. Han har sina anor här ifrån Fellingsbro och han kommer att bli huvudtalare då. Och det är alltså den 1 augusti.